Jaha, då var det dags att buteljera. Och buteljera, för den som inte vet, betyder att fylla öl på flaska. Eller att fylla någonting på flaska, i det här fallet öl. Det här är rengjorda flaskor. De kommer från de backarna. Jag har desinficerat dem. Jag har lite blött på golvet här. Detta är vanligt vatten med desinficeringsmedel. Och desinficeringsmedlet är den här. Sunny Clean. Den är väldigt effektiv. Till den 30 liters hinken går det åt, vad är det, 120 milliliter. Så det är väldigt effektivt. Sen är det bara att doppa flaskorna i den. Och sen är det klart. De här flaskställen, de tror jag att jag har köpt på Lantmän, för där var de billiga. Man kan köpa dem på humle.se eller Malt Magnus eller något sånt. Men de är avsevärt mycket dyrare där. Och de funkar ju som så. Jag zoomar in lite grann på den. Att man sköljer flaskan, desinficerar den och så sätter den upp och ner. Innan man gör det ska man naturligtvis komma ihåg att använda Sunny Clean. Var har vi den? Den har vi här. Sunny Clean, vatten och Sunny Clean uppblandat i en flaska. Och sen är det bara att spruta på innan man sätter på flaskorna så inte det kommer in bakterier i halsen. Alltså i halsen på flaskan. Svaren så är det inte. Detta är jätteviktigt. Allting ska vara rengjort. Man kan inte börja fylla på flaskor innan allting är rent. Men nu är det rent. Det som då är, det är att innehållet i den här, som inte är här ännu, men som alldeles strax kommer vara här, ska ner i flaskorna. Och jag har två olika buteljeringsmojänger. Där den här är den jag använder mest. Vi ska se om jag kan lägga den här så vi kan få med hela. Det är en vanlig anslutning. Kamlock. In där. Klicka på. Stoppa ner i flaska. Den här lilla vännen. Den har en fjäderhistoria där. Så när man trycker ner den i botten av flaskan så börjar den fylla. Och när man släpper den så slutar den. Fördelen med den här som är lite tjockare, det är att det går fort. Nackdelen är att det är ett gränsfall att flaskan är fylld tillräckligt. I alla fall när man använder de svenska halvlitersflaskorna som jag använder här. Det är en helt vanlig svensk halvlitersflaska som passar i de här backarna. De här backarna har jag köpt genom lite kontakter. Det går ju att gå in på ICA, Konsum eller någonting och be dem om att få köpa ett antal backar som kostar 43 kronor per back. Sen får man koka dem. Tvätta och göra rent dem. Och sen så innan man buteljerar så får man desinficera dem precis som vi pratar om här. Så det som är tricket nu, det är att vi ska ta ölen som står här. Där. Vi ska rulla ut den. Som kanske framgår så står den på en rullhurts. Vi ska ta ut den. Rulla bort den dit. Tanka ölen från den upp till den. Grytan som står där. Innan vi gör det så måste vi desinficera den grytan. Alla slangar, allt som kommer i närheten av ölet måste desinficeras. Så det gör jag nu. Och sen återkommer jag. Så. Nu har jag rullat fram jäsgrytan. Som det syns här. Så har den kokat över eller jäst över. Inte att förväxla med överjäst. Utan jag har haft för mycket i den här. Här inne när jag började jäsa. Så att det har blivit för högt tryck. Det är ofta så med eljäst. Att den jäser ju väldigt snabbt.
Och har man då mycket i grytan så är det lätt att det jäsa över. Och så blir det sådär. Men gör ingenting, det rinner ut på golvet om man har det elände att städa upp det. Men det får man stå ut med. Eller så får man brygga lite mindre. Det jag har gjort här nu är att jag har satt på en pump. Vi ska se. Jag har satt på en pump där. Det är en väldigt, väldigt enkel pump. Och den går långsamt. Eller hyfsat långsamt. För jag vill inte ha en massa luft eller syre ner i den där och in i ölet. För härifrån ska det vara sterilt och utan syre. Därför vi vill inte jäsa ut mer alkohol nu. Nu har vi fått vår alkoholhalt på det här. Och det ska vi mäta alldeles strax. Därifrån går det igenom den. Upp dit. Men innan vi fyller på det där, så ska vi bara tappa ut det som ligger längst nere i den där. Så att vi gör så att vi sätter den där. Och så öppnar vi. För sen det första som kommer ut här. Så. Det räcker. Det första som kommer ut där innehåller en hel del jästrester. Och dylikt där. För att kunna koppla in den här igen så måste vi desinficera den. Och här sprutar vi en gång till. Så tar vi en sladd. Eller slang. Och så kopplar vi in den där. Så. Öppna där. Öppna där. Och så kopplar vi på strömmen. Så, nu är pumpen igång. Kaffe hörs. Den är på väg hit upp. Det blir en guldfärgat öl denna. Jag vet faktiskt inte vad det är för någon. Ska vi ta reda på. När ölen kommer hit upp. Jag stänger igen för att inte få ner något skräp där. Så. När ölen kommit dit upp så behöver vi tillsätta lite socker. Och anledningen till det är att jäsningen, eller inte jäsningen, att det ska finnas lite socker för att flaskjäsningen ska sätta igång. Det är inte mycket. Till 100 liter är det ungefär 400 gram socker. Det finns en beräknare. Det heter priming. Och det finns en beräknare på nätet som beräknar hur mycket man ska ha. Men jag vet av erfarenhet det är runt 400 gram i den där. Så kommer jäsningen igång igen. Och eftersom vi stoppar ner det hela i flaskor. Så kommer den sista jäsningen att ske i flaskan. Och eftersom det inte finns något syre i flaskan så kommer den bilda kolsyra istället då. Ganska enkelt. Och då blir det bubblor och gott skummande öl. Okej? Okay? Då har vi fått över all ölen dit. Det jag har gjort här. Det är att jag har tagit lite öl därifrån. Fyllt upp i den där. För nu ska vi mäta hur mycket socker det är kvar. För det som händer när man jäser öl, det är ju att jästen äter upp sockret och bildar alkohol. Så att det sockret som är kvar kan man mäta genom att stoppa i en sån här. Ska vi se. Så ser den ut. Stoppar vi ner den där. Rinner det över lite. Och sen läser vi av den där. Ska vi se, vänder vi den om. Den är 10 grader. Eller inte 10 grader, den är 10 på den skalan. Och jag vet att den var 70 från början. Så finns det en formel som jag kan skriva här under i kommentaren. Jag kommer inte ihåg exakt hur den är, men det innebär att den här ölen kommer att bli 7,9%. Så det är ju ren lättöl naturligtvis. För att kunna mäta det här så måste man ha ungefär 20 grader. Annars funkar det inte.
Så nu har vi mätt det. Nu vet vi hur stark den här ölen kommer att bli. Nu ska vi tillsätta socker, röra om och få det från den ner i flaskorna. Och det är väldigt simpelt. Jag ska visa det strax. Då så. Då är det dags. I grytan finns nu öl. 80 liter ungefär. 85 kanske. Nej, 80 är det nog bra. Jag har tillsatt socker. Man tar lite kokt vatten. Blandar i socker. 400 gram i mitt fall. 360. Och däromkring. Och så rör man om det försiktigt. Man vill inte syresätta ölen vid det här laget. Så att det, man får röra om försiktigt där. Sen har jag ställt fram lite flaskor. Och så är det inte svårare än så att man öppnar kranen. Och så rinner det ner i flaskan. Den här historien är ganska så bekväm. Det var den jag visade innan. När den svarta lilla grejen där trycks ner. Så kommer ölet att rinna ner. Och när man drar upp den så slutar den. Så det är ganska simpelt att bara trycka ner den. Ska jag bara öppna här. Så. Trycka ner den. Fylla. Och dra upp den. Så. Problemet med den här. Just den här modellen. Tar vi nästa flaska här. Ska bara stänga av innan jag förklarar. Så. Problemet med just den modellen jag har här. Det är att den är lite tjockare här. Och det är bara för att det går fortare då. Men den är faktiskt lite för tjock. Så den blir inte riktigt, riktigt full flaskan. Men det får helt enkelt vara så. Jag bryr mig inte om det. Utan jag fyller den så mycket det går. Och så får det vara så. Men någon gång i framtiden. Så ska jag skaffa mig en bättre buteljeringsapparat. För det här är så tråkigt. Men jag har alla dessa flaskor jag ska fylla. Och med en god ljudbok. Och en god stol. Och en kall öl. Köpa öl till och med. Så ska jag nog få fylla de här flaskorna också. Jag återkommer när det är klart. Då så. Nu har vi fyllt vår första flaska. Ska vi sätta på en kapsyl. Det är inte svaren så. Vissa hävdar att man ska desinficera kapsylerna. Men det håller jag inte med om. Det behövs inte. Jag har aldrig haft en kontaminerad öl. Inte en enda. Alltså en öl med bakterier i. Och jag har aldrig sköljt en enda kapsyl. Jag visste faktiskt inte att man behövde göra det. Så det behöver man inte. I alla fall inte enligt mitt sätt att säga det. Tar vi den där. Sätter in den under där. Så. Och sen så tar vi tag i handtaget där. Och så trycker vi på kapsylen. Så. Klar. Då var den färdig. Då går det ett tag. 2 veckor. Så är den klar. Det är en ale. Så tar 2 veckor. Så är den klar. Till att dricka. 7,9% ale. Och i det här fallet handlar det om en sommaröl. Den ska vi ha till sommaren. Ljus och fin. Tack för att du tittar med. Jag hoppas att jag på sikt kan få lite fler följare på Instagram. Eller på YouTube. Jag har en. Och han har jag tvingat. Men det kommer kanske så småningom. Jag har ju precis bara börjat. Nu är i alla fall den här brygden klar. Den är buteljerad och färdig. Mina flaskställ. Vi står där. De är tomma. Flaskorna är fulla. Jag ser om vi kan zooma in på en av dem och se vad det blir för något. Undrar om man ser det. Sommardag står det i alla fall på dem. Det är en ljus sommaröl på 7,9%. Och det man hör i bakgrunden här. Det är en mörk sommaröl. Som är på gång. Men den tar vi i en annan video. Tack för att du tittar med. Hoppas att du vill prenumerera på kanalen. Det är inte så många som gör det som sagt. Men det kommer väl förhoppningsvis. Tack för att du tittar med i alla fall.